Den mentala arkitekturen hos den västerländska befolkningen kollapsar nu allt snabbare. Tillvaron ter sig allt mer absurd för varje timme som går. Och det är mycket som rasar nu när det rullar dit som det lutar. Det är fredagen, den 7 augusti 2020. Och det är dags för fredagsmys! Hurra! Ja, och eh, det rör sig ordentligt nu överallt. Det kan alla se. Temperaturen har inte varit högre någon gång faktiskt under den moderna människans historia i händelseutvecklingen. Det är en dramatik som inte liknar någon annan som tidigare har varit. Och eh, De svenska medierna de gör naturligtvis sitt till för att vidmakthålla den här mentala arkitekturen. Att människor har en bild av hur verkligheten ser ut som är kan man kallar för eh, väsensskild i förhållande till vad den borde vara. Som vi tog upp senast så handlar det om att eh, den svenska befolkningen måste revidera sin självbild. Det står en självbildsrevision för dörren och ja, den kommer inte utan lidande om vi säger som så. Den här revisionen, den kommer med lidande. Därmed är det inte sagt att man ska ha så mycket medlidande med det på det sättet. Det är viktigt att människor lär sig tänka i steg och det vill jag faktiskt också framhålla och berömma de som följer de här kanalerna och eh, inte minst i kommentatorsfälten så ser vi en fantastiskt bra utveckling. Jag är så stolt över det. Ni är så duktiga många av er. Ni har blivit verkligt, verkligt bra när det gäller att se saker för vad de egentligen är. Ni klarar av att se saker i förhållande till att man måste faktiskt tänka ett steg längre och det är jätteglädjande och det är det som fäller avgörande i det här. Det är inte det man ser platt framför näsan som en kuliss som gills. Det är någon som spelar i kulissen. Det är teater. Och eh, svenska medier som sagt, det är en patetisk saga såklart. Det är, har gått så långt så en gammal bekant, Jon Veman Uttrycker sig i Aftonbladet. Jon Veman Jon, Jon gjorde för, oj, ja, åtta år sedan kanske. Några reportage med mig i, jag kommer inte ens ihåg vad tidningen heter då. Han är någon frilansjournalist som skriver lite här och var i Aftonbladet till exempel. Och eh, det gällde det här med pengar. Och, eh, men det var ganska, så, ganska omgående så förstod jag att det här var väl kanske inte så där i samma syfte som jag hade med den här verksamheten om vi uttrycker oss lite hovsamt. Så, men det gäller att hålla god min i i det och spela med. Det är bara så man kan så att säga, ja, vinna det här i slutändan. Det gäller att spela sina kort i rätt tid helt enkelt. Och eh, Jon Weman och svenska medier, de är tvungna att gå ut nu och säga att det här spektaklet med, som vi ser från USAs sida eller den amerikanska administrationens sida med TikTok. Det är väldigt konstigt därför att eh, ja det här TikTok är ju faktiskt inte värre än eh, Facebook eller Google när det gäller datainsamling. Och, och det är ju naturligtvis sin riktighet men och det måste man faktiskt göra gällande för det kommer ju komma fram att det är så i det här och det är ju själva syftet bakom det här utspelet från amerikansk sida eller från Donald Trumps sida. Och eh, då både Google och eh, Facebook har naturligtvis sin serververksamhet så att säga förlagd till Sverige till stora delar. Och de, naturligtvis när det gäller kablar och växlar så är Sverige vad det är och det ska man inte glömma bort. Det är väldigt centralt i de här sammanhangen och ja, vi kommer naturligtvis vidare. Och sen vill jag faktiskt passa på att slå ett slag så här i början för en jättefin bild som finns på min Facebook sida nu och Gjord av Johanna Jo och eh, den beskriver hela så att säga, den geopolitiska kontroversen just nu och de så att säga, huvudaktörerna. Vad de håller på med för någonting i förhållande till det problem som alla delar. Så där. Jättebra, det är över 2000 ord fångade i två bilder för de som inte orkar läsa. Det är en fantastisk bild. Och stort tack till Johanna Jo. ska jag säga först som sist. Och för övrigt vill jag också säga tack för allt stöd och all hjälp. Det förra klippet är rekord i alla avseenden eller alla perspektiv. Och tack för att ni delar så mycket och hjälper till och sprider och ber era vänner hjälpa till genom att prenumerera på Youtube kanalen och tack för bidrag på Patreon och tack för att ni bidrar på Swish. Tack så mycket. Och vi tar väl då när vi kopplar på det här lite grann så gäller det ju då vad som händer i USA till stora delar eftersom USA har så att säga varit den exekutiva armen eller så verkställande armen för de här fasonerna under gångna tider och det här är så att säga djupt rotat i den amerikanska statsförvaltningen givetvis och det återkommer vi till. Och Dock inte lika djupt som i Sverige då, därför att i Sverige har det funnits sen Stockholmsbyråkratin kom till och det var ju något hundratal år eller ett par innan USA ens existerade. Så som sagt, det här springer ur någon punkt och nu är så att säga, vi på väg tillbaka till den punkten för att reda ut det, eller världen är i vart fall. Att Sverige befinner sig i ett medvetandetillstånd som inte riktigt är i linje med de andra, det är väl inte helt onaturligt. Det är inte så att den här kärnan precis har verkat för att exponera sig själva. Det här har hållit på länge som sagt, dock under de senaste kanske 150-200 åren i en lite mer avancerad form och särskilt sedan telefoner och telekominfrastrukturen kom in i bilden för informationshanteringen. Det är ju så att opinion är det som styr allt det här, är den allmänna opinionen. Har man den med sig då kan man göra allting, har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Så enkelt är det alltså. Massan måste. Så om man ska fulköra för sin egen nytta då är det, vill det till att, så att säga, opinionen är vilseledd för att medge Eller den allmänna opinionen är För att medge det här beteendet. Annars går det inte alls. De måste leva i en villfarelse om att det här egentligen är något annat. Och Därför kan vi återigen konstatera då att de här ologiska idéerna eller ideologiska inriktningarna, ismer och sånt här det är ju alltså konstruktioner av makten som ska så att säga, stärka maktens position i det här och så att säga, bevara status quo. Och sen har man då slängt ut olika roliga färgade bollar till allmänheten att springa efter då i olika sammanhang och olika modeller då på den här stor och liten boll ibland och grön och blå en annan gång. Eller röd och blå kanske eller sådär. Det känner ni ju igen. Och, eh, det är väl inte sådär jätteotroligt då att när, ja vad man säger, Donald Trump gör ett sådant utspel och, och sätter en gräns på verksamheten för TikTok. Då vet man ju så att säga det är ju skarpt läge redan där. Ja, och det finns en bortre gräns på 15 september, precis som vi sa i det förra klippet. Och där har vi någon så här, riktigt, ja, där finns det finns en stark gräns i sanden. Eller? Rödlinjer de kallar de det för så. Och eh, det blir inte så där äh, jättemycket. <laughs> man, nu ska man kanske inte skratta åt det, men det, det, det någonstans är någonstans så här att det, det finns en lite humor i det i alla fall. för man, man måste kunna skratta åt de här grejerna också, fast det är ett jävla elände ur alla möjliga perspektiv. Och inte minst det här pedofiltramset då vill jag säga igen. Men, men eh, ja, när det gäller den här äh, Ja, de här datajättarnas verksamhet så säger man då från amerikansk sida, eller noga räknar sig Mike Pompeo då att eh, han eh, ja, erbjuder då 10 miljoner dollar i belöning för eh, om, ja bevis för att eh, utländska intressen har interfererat i eh, amerikanska val. Och det måste ju vara en fin drivkraft då naturligtvis för alla att lägga, lägga manken till för att bevisa att det verkligen har varit så. Nu vet ju de flesta då vid det här laget, eller i alla fall vet många det, att när det gäller hackningen av DNC, alltså Demokratiska Partiets partistruktur, eller centrala struktur, så var det ju inte frågan om någon hackning, utan där var det då frågan om att någon hade stoppat över informationen på en sticka då och vidarebefordrat det här. Och det gör väl någonstans också att det här mordet på Seth Rich får väl en lite annan vinkel och de här grejerna kommer naturligtvis att komma upp snart. Och det kommer vi faktiskt tillbaka till det här och då kommer vi tillbaka till Julian Assange. Och då kommer vi tillbaka till Sverige och så vidare. Det finns massor i det här alltså som hänger ihop och det kokar ner till samma kärna eller samma gryta här, ska vi säga, i det här. Och... Ja, i USA så gör man då allt man kan för att, så att säga, destabilisera i stort och smått helt enkelt. Och eh, det gör man väl med här lite blandad framgång. För många människor är hjärtligt trötta på det här tramset nu. Och eh, det får man ha en viss förståelse för. Och eh, ja, nu när eh, Los Angeles borgmästare börjar hota med att dra in eh, vatten och el för medborgarna har nog festat på kvällarna. Va? Då, ja, då får vi nog säga att det går inte att dra så mycket längre än så utan att det börjar bli våldsdramatik av det här. Det får vi nog se som ett ganska ja, slutligt ultimatum. Då, de har helt enkelt inte mycket att ta till och därför kommer de här dramatiska extravaganserna vi pra har pratat om i en halv evighet måste komma nu. Och Den typ, här typen av dramatik det är naturligtvis ingenting som har... Det finns ingen stor strategisk plan bakom det här och i och med att det inte finns någon stor strategisk eller långsiktig strategisk planläggning bakom det här. Då, även om strategiskt betyder just långsiktigt så det finns ingen sån. Alltså, det, det leder inte mycket till, det är bara att ta bort fokus momentant. Och, och om vi tar den här sprängningen då i, i Beirut som vi också kommer återkomma till så... ja. Vad egentligen ledde den till här nu då? För någonting. Vad, vad blev då liksom de opinionsbildningsmässiga effekterna av det där? Egentligen. Det är ju klart att i, i Mellanöstern så, så blir det ju ganska snart då att många kommer börja peka finger på Israel. Men då får man ju vända på sig. skulle verkligen Israel vara så jävla dumma? Så att de gjorde det då i så fall. Den djupa staten Israel. Det verkar nästan lite svårt. Men då kan man väl säga så här, någon måste ju ha gjort det. Ja, så är det ju absolut. Och det i sin tur, eller gör ju inte det att Israel blir mest trovärdig i den delen. Och där fanns det ju då antal ja, ryssar eller ukrainare inblandade i den här soppan då. Och det är väl där någonstans kanske man ska lägga det här. Israel har trots allt bara varit ett verktyg och befolkningen där har varit, nytt, varit nyttiga idioter. Även om de i sig själva har trott att de har spelat en annan roll. Och ja, det blir ju vad det blir på grund av det nu. Och många här i västvärlden tror ju naturligtvis på de här jävla sagorna. Det är alltså ingen slump att det, om man går bak i historien och tittar, att det just är Cecil Rhodes den värsta kolonialväldesdåren som har funnits som finansierar Theodor Herzl. Där måste man börja och tänka någonstans. Sen behöver man kanske fördjupa sig lite mer i de här årtalen och titta på kronologier och sådana här grejer. Men det är inte särskilt svårt. Och jag är säker på att många av er redan nu är så duktiga så ni har en tillräcklig bild för att kunna bedöma det här mönstret som vi säger. Istället för att bara hitta och titta på en enda röd tråd. För där i ligger vansinnet. Det är där enfalden, det enkla perspektivet ligger. Och då missar man skogen för bara träd. Det är helt säkert. Och eh, vidare så kan man eh, ja, säga så här att eh, när det börjar komma för detta senatorer som till exempel Newt Gingrich och säger då att eh, ja, Demokraterna de driver åt vänster och de ägs av George Soros. Ja, det, det, det kan man väl säga, så här. det är lite oskickligt beteende och möjligtvis... Ja, förstår inte Newt Gingrich så här fullt ut men det är ju liksom inte George Soros som står bakom i det här. Det är inte så att Huawei är ett jätteproblem för Gud och hela världen. Ja. Och Eriksson råkar se göra exakt samma saker. Mm. Och utgör ett amerikanskt säkerhetsintresse. Mm. Och det är George Soros som är problemet. Nej, så är det ju inte. Men om man tänker efter lite grann, inte är så känslostyrd och så vidare. Så går det enklare. Och det finns många som är från Mellanöstern i det här landet. Som har sett korruptionen där nere. Som förstår att de här politikerna som är där nere, de är faktiskt inga riktiga representanter för befolkningen utan det är någon annan som sitter och styr dem hela tiden. Och om de tittar efter i vanlig ordning då så finns ju samma aktörer där som alltid har funnits i de här sammanhangen i hundra år. Och de intressena är naturligtvis styrande. Det här med exploateringen det sköttes ju då av en advokatfirma som hette Salvin Cromwell med bröd Nadal, då från 20-talet ungefär. Och de i sin tur hade alltid informationsfördelar i de här kolonierna, eller vad vi ska kalla det för. Då. Det var liksom det de levde på med sin advokatyr. Det gick ju bra för dem då sen. En blev CIA-chef och en blev utrikesminister på samma jävla meriter. Och med allt vad det innebar då. Och ja, vi kan väl säga så här att när det gäller Iran till exempel så ja, då är det som det är. Och det var korrumperat från 53 ungefär. Ordentligt. Och det var ju naturligtvis ännu mer korrumperat innan, på ett, fast på ett annat sätt då med de engelska oljebolagen och så vidare. så här. Men Mossaddeq fick bort det här då, då. men sen vart det då kupp av det här sen så småningom. Och sen kom Khaner av Iran med Faradiba. Och Faradiba, hon, ja, hon uppfostrades i Frankrike och umgänget, hennes umgänge det var internationellt på det sättet. Och eh, inte till någon ringa del drog man nytta av det här naturligtvis från exploateringshåll. Så kan man också säga att det är. Och därför fick hon en allt mer framträdande politisk roll med tiden i Iran. Så och det är klart att om det här är sedan 50-talet, är ganska precis lika ja, i tiden parallellt med när så att säga Nato etablerades i Turkiet. Och, och hålla på med de här islamkulisserna då i det här läget det, det, det måste man nästan vara lite trög i skallen för att tro på det. Jag menar, vad skulle då NATO... Är, är det NATOs islamiska del eller vad menar de här egentligen? Jag menar, de får be duktiga tagas alltså om de ska klara sig emot vapnen alltså. Då, då är det mycket gud, gudstro som gäller om man ska mota dem. Det är helt säkert. Det kommer inte att fungera helt enkelt. Det skiter sig. Så om man ser det på det sättet. att Ja, Med vilka så att säga, militära resurser fanns det här? La man sådana militära resurser i händerna på religiösa dårar då, eller hur fan tänkte man? Vad, alltså, Hade de inte uppfunnit den militära strategin då? Eller hur tänker de som säger så här? Att det är så? Det hade man givetvis. Så därför kan man vara helt säker på att det är faktiskt bara teater och ingenting annat. Det har inte varit något annat heller. Och som sagt, den ja, ah, sekteristiska fundamentalismen, och extremismen där, den har ju då etablerats på stor skala. 19, ja, början på 20-talet och efter de här så att säga, arabiska upproren som var. Och skapandet av Saudiarabien med familjerna... Vad heter det? Eh, ...Wahhab och Saudo. Och eh, ja, det finns inte så mycket att säga egentligen. Den, den saudiska kungligheten den sitter ju i att man så att säga har från brittisk sida sagt att nu får du vara kung. Ja, och så kör vi på den bogen. helt enkelt. Och så har man då låtit det här, den kungligheten flottera sig med andra kungligheter, då. Av, ja, till exempel vår då och hans familj. De har flotterat sig på där då, då, och för att ge den här så att säga, kunglig legitimitet. då. Och Nu är den kulissen också slut med det här liksom. Och ja, Det, det är ju något helt annat än vad det egentligen borde vara från början. och kanske möjligen var från början, men kanske egentligen aldrig har varit. då. Och framförallt inte ur ett modernt perspektiv, för då kan man ju säga så här, då har det varit kalanka från dag ett. Några kungar har förvisso då kanske varit lite bättre än andra och kanske försökt göra någonting för befolkningen. Men som sagt, barn av sin tid är ju vad det är. Och ja, eh, ja, i alla fall. Nu är det slut med det, det kalaset. Och eh, ja, vi kan väl säga så här att eh, internetjättarna är ju en eh, otroligt central del i situationen just nu och utvecklingen och det beror alltså på att just det här att har man opinionen med sig, ja då kan man göra allting. Har man emot så kan man inte göra ett skit alltså. Det är vad som gäller. Och att Facebook då tar bort inlägg från Donald Trump. Det betyder an att antingen så har då, vad ska man säga, eh, de Facebooks kommunikationsstrateger, de har liksom tappat skallen i toaletten eller motsvarande. Ja, eller också så har de inte gjort det och då gör man det här med, att säga, någon form av, eller efter något kalkylerat övervägande. Och det ska man väl säga så här, att det är ganska så givet att i det här fallet så kommer det här att visa sig vara gjort i samråd med Donald Trump. Det är så också. Donald Trump är lika beroende av den allmänna opinionen som alla andra är. Och det är klart att de som vill så att säga, behålla eller ha kvar den här rådande ordningen då, den här mentala arkitekturen i huvudet på folk. Ja, de vill ju göra något gällande något annat då naturligtvis. Och det är så att säga, ja, pinsamt värde. alltså första gången som Facebook tar bort något för Donald Trump. Att göra det i det läge när han flaggar upp för TikTok. Det är ju naturligtvis det som får Jon Weman att reagera. Eller ja, Aftonbladet eller så säger säga, den djupa staten i Sverige. Och skriva en artikel att det är ingen skillnad på TikTok och Facebook och Google. Man får tänka lite som sagt i flera steg i det här. Annars så går det inte. Det går inte att ta det här rakt så att alla begriper. Man måste vilja tänka för man ska begripa det här. Och det är det som makten inte är bekänt av, att folk börjar tänka själva. Det här med upplysning är ju inte bara att och rabbla innehållsförteckning. Utan det handlar ju om att etablera tankar så att folk vill tänka själva. Och upptäcka att det är faktiskt rätt trevligt att kunna räkna ut saker och se att det faktiskt blir som man tänker. På förhand. Det blir lite mer råg i ryggen av att veta att man är inte lika godtrogen och lättlurad. Man tror inte lika gott om folk. Och, å andra sidan kan man säga så här. Man har en, oftare, eller oftare en anledning att glädjas åt att folk är bättre än vad man har förväntat sig. Än om man tror att alla är jättebra. Helt säkert är det så. Då blir man oftare besviken. Så enkelt är det. Och eh, när eh, Facebook gör som man gör, Ja då är det ju som det är, kort sagt. Och Det här är... Samtidigt som då Sally Yates, en före detta biträdande justitieminister i USA, är inkallad på förhör i, inför senaten av Lindsey Graham. Då. Och det här förhöret kan man ju säga så här att det var ju lite speciellt. Och upplägget var inte otydligt om man säger så här. Sally Yates visste inte om massa saker alltså. Det var helt givet. Det var så att säga kontentan av det hela. Och eh, man får se så här att, att Sally Yates inte har gjort en överenskommelse med Lindsey gray och änget Det kan vi nog helt utesluta faktiskt. Det är så att hon indirekt så slänger hon ju Barack Obama under bussen när hon säger att hon får reda på Ja, Barack Obama själv säger att han visste ju ingenting om det här med avlyssningarna och FISA-domstolar och såna här grejer. Men Sally Yates säger att hon faktiskt fick de här uppgifterna och den här informationen av Barack Obama på ett möte i Vita huset. Men det tar inte, så att säga, Lindsey Graham fasta på i det här. Ännu, ska jag säga då. Men tro inget annat, det kommer, det kommer, det kommer. Det hon däremot gör det är naturligtvis att slänga Jim Comey under bussen. Big time. Och och som Lindsey Graham sa ett dygn senare efter det här, det är att alla flyr nu undan James Comey som man vore radioaktiv eller hade pesten. Och det är klart att man måste börja någonstans och man börjar där. Det här måste man ta i delar, folk måste hänga med i förståelsen och det är inte trovärdigt att, att ja, FBI-chefen pysslar med den här typen av verksamhet utan att presidenten är vidtalad. Och det är precis som Peter Strock har skrivit i mejl eller mest då till sin käresta där då, då och eh, säger då, eller om det är kärestan som säger att ja, presidenten vill veta allt. Och så har det naturligtvis varit i det här. Det här i sin tur kommer ju innebära en rätt så stor omvärdering av Barack Obamas presidentskap och eh, det är väl ingenting som så att säga de flesta svenskar kommer tycka är jätteroligt. Det är nog så. Och eh, Det är naturligtvis en jättefråga när det börjar komma in amerikanska presidenter som har betett sig på det här viset. Det förstår ju nästan alla. Och Då har naturligtvis de svenska underrättelsetjänsterna haft en aning om vad det här är för någonting. eftersom samarbetet i underrättelsetjänstkollektivet är ganska intimt, för att uttrycka sig lite milt. Sådär. Och då undrar ju vän av ordning då, var ställer det i Sverige någonstans? Ja, precis. Under då Stockholmsbyråkratin som vanligt. Det är genomkorrumperat rakt av. Och eh, vi får väl hoppas då någonstans att eh, det går så lindrigt det bara kan. När det gäller det lidande som det här kommer medföra. Men det måste samtidigt vara lidande för visdom är som sagt vad det är. Och... Eh, det blir naturligtvis så att kopplingarna här i Sverige kommer att börja exponeras och det börjar direkt. Samtidigt som det här sker så börjar det då med att Hennes och Maurits hamnar i blåsväder som ingår då på när, närsläktet, nära sammansatt med Investor här. Och ja, det börjar utomlands då naturligtvis. Och det kommer att bli mycket värre. Det finns mycket i Hennes och Maurits, allt alltifrån barn som leker kläder i giftiga kemikalier till att ja, ledande företrädare för den här H&M-sfären har befunnit sig i olika bolag som har begått lite obskyra affärer hit och dit. Och det kommer också komma fram helt säkert. När eh, det här ja, soppan, eller så smällen i Beirut då, så kan vi nämna lite om det. Och eh, Ammoniumnitrat det är ett tertiärt sprängämne. Det innebär att det har en brinnhastighet över ljudets hastighet och det kallas för detonation då och man kan inte dra igång ett sånt. Ja, Det sägs att det ska gå, eller många säger att det går som man håller på mycket med sprängen Men det är så extrema förhållanden då. Man ökar trycket runt det möjligtvis eller sådana saker. Då. Men ja, Hur som helst, alltså det måste vara en högre det är lite grann som, alla, som myten med det här med cigarillen eller cigaretten då, på bensinmacken. Fimpen man slänger ner på den här bensinen. och så alla Då ser man på film då, att hela härligheten börjar brinna. Och så där. Men det, ja, det vanligaste som händer, <laughs> det kan, kan hända på något konstigt vis, men det vanliga som händer det, det är liksom att den här cigarettfimpen liksom ett. Ja, en bägare med bensin och stoppar ner grillen som glöder i så händer det faktiskt ingenting. Alltså den slocknar. Utan det måste vara ett högre energitillflöde för att det här ska så att säga bli instabilt och börja röra på sig ordentligt. Och eh, det innebär då att när det gäller den här laddningen i Beirut då så, eller detonationen, så kan man på filmen nu se att, eller på filmen nu se att det finns då ett antal, så att säga, små detonationer initialt som så att säga, följs direkt av huvuddetonationen. Och eh, det är väl det man ja, i alla fall inte ska utesluta har skett. Då. Och det gör naturligtvis inte heller då den libanesiske presidenten i det här läget. Han avfärdar inte det, men den möjligheten ännu. Men, men det lär ju visa sig snart. Och eh, som sagt, det där smällde ju rätt så ordentligt. Och här hemma måste man då Ja, agera för att nu kommer det bli dramatik i ekonomin också naturligtvis. Och den kommer stanna nåså in i helvetet rakt av. Och det skriver man ju naturligtvis då i till och med i Dagens Industri. Det finns experter som säger att det här blir väldigt hårt och dant. Och, och det, det, det är ju naturligt. Det kommer med all sannolikhet att bli hårt och dant. Och eh, nu ska utstationerad utländsk arbetskraft i Sverige alltså ska ha svenska löner. Och det innebär ju naturligtvis att det är inget uppsving på gång för byggsektorn om vi håller det lite lågt det här. Och det gör man naturligtvis för att kunna bromsa det här för det ska liksom se ut som att systemet i sig fortfarande är intakt och långsiktigt funktionellt hållbart. Är det är alltså inte. Skiten är skuldmättat och räntekostnaden, den ackumulerade räntekostnaden är alltså för hög för att kunna förhöja, eller försörjas av den realekonomiska tillväxten. Så enkelt är det bara. Räntekostnaden växer snabbare och den reala ekonomin den krymper. Den så att säga deflateras och det är stagnation i den. Och De här pengarna som man stoppar i nu, de hamnar hela tiden i den finansiella delen. Så aktiepriser och huspriser kommer kunna fortsätta uppåt på den, i den delen. Men det hjälper liksom ingenting för den reala delen den stannar nu. Och Alla kan som sagt inte vara frisörer och stå i en lång rad och klippa varandra eller i en ring. Det kommer inte fungera. Det förstår vem som helst. Så vi kan lätt räkna med att nu kommer det slå tvärnit inom kort. Och eh, ja, det var ju det här med Julian Assange då och eh, Sally Yates. Och det här sker alltså i den här Sally Yates sitter och säger de här grejerna. Så får man lägga några saker till ja, så att säga, ekvationen i det. Och eh, ja, en av sakerna det är ju det här med Binny och det här att DNC inte blev hackat. Det är rätt så viktigt att komma ihåg att eh, Julian Assange har begått någon form av ja, högmålsbrott mot den amerikanska staten. Det kan man ju tycka då för länge sedan då i det här. I dagens läge så verkar det svårare att tycka det. Och det här handlar ju alltså om opinion då och därför måste man göra och ta det här i steg för att det bli så här. I dagens läge kan alla konstatera då med Comey då som FBI-chef. Det är en underrättstjänst alltså. Det är att, så att säga, tidigare har ju Assange varit anklagad för att ha, genom att läcka de uppgifterna, satt amerikanska underrättstjänster i risk. Med de här uppgifterna. Mm. Men i dagens läge kan man konstatera så här, att nu är läget annat alltså. Nu kan man konstatera att eh, Jim Comey, han sitter och läcker saker i tidningarna hur som helst. Så det kan uppenbarligen inte vara så allvarligt. I sådana fall skulle Jim Comey få ett väldigt påtagligt straff Man säger så här, om, om Assange riskerar dryga påföljder för att ha gjort det, han, gjort, det han har gjort. Då kan man säga så här, då borde FBI-chefen som alltså ska åtnjuta ett inte obetydligt större förtroende i sammanhanget. Då borde han rimligtvis få en påföljd som, ja, den borde utsträcka sig en bra bit bortom helt enkelt. Det, det kan Lara nästan alla av att förstå tror jag. Och då, de här fake news-grejerna som han har suttit och läckt då, det innebär ju någonstans att nu är det läge, kanske, om man sätter det i ur perspektivet av att Hannity, alltså Sean Hannity på Fox faktiskt var och träffade Julian Assange på Ecuadors ambassad i London. Ja, då börjar man få klart för sig hur det här egentligen ser ut. Och det här var ju för länge sedan. Man har såklart vetat från Donald Trump-administrationen Trump planerat det här att man måste så att säga vända om det här. Det går liksom aldrig att få och, och göra, komma igenom det här eller komma, komma runt det så att säga att Julian Assange möjligen har så att säga, offentliggjort uppgifter som kan skada den amerikanska underrättelsetjänsten. Men nu kan man säga så här att de här amerikanska underrättelsetjänsterna har uppenbarligen bedrivit verksamhet som inte är förenlig med det amerika den amerikanska befolkningens intressen. Så. Och då blir det här helt plötsligt en annan fråga ur ett opinionsbildningsperspektiv. Det kommer alla förstå. Det är bra om han vittnar inför senat och kongress och talar om hur det här egentligen ser ut. Och när vi är inne då på Julian Assange, ja då blir det också en fråga för Sverige. Och återigen så kommer vi in på Stockholms byråkratin. Det är en fråga som handlar om det svenska rättssystemet. Och Turerna kring Julian Assange och det svenska rättssystemet. Det jag är jag säker på inte behöver förtydligas särskilt mycket för världen som har tittat på det här över många år. Det kommer folk ha förståelse för att det svenska rättssystemet, det är någonting som inget land borde behöva uppleva. Helt enkelt. Och det har vi ju så att säga i det svenska rättssystemet själv påvisat med all önskvärd tydlighet. Visar det sig då att själva fundamentet i hela den här soppan är bara ljug? Ja, och de här så att säga, våldtäktsanklagelserna och så vidare. Lätt går att koppla in i den politiska adeln med salig hädangångne Claes Borgström och Anna Ardin och det här. Ja, då är det ju vad det är. Anna Ardin är ju ingenting annat än en politisk spelpjäs. Hon befinner sig ofta i olika, eller har befunnit sig ofta i olika, politiska sammanhang där det så att säga spelas med den djupa statens intresse som främsta målsättning. Det man däremot kan undra det är... Ja, fattar inte Julian Assange det här? Var han trög i huvudet? Eller? Och så kan man säga att ja, han kanske det och, och valde att göra så här ändå, offra sig då och sitta de här jävla åren på när ambassaden och så vidare... Det kanske var planerat ända därifrån, för han, från hans sida. Då, så att säga. Men, men det är kanske lite väl långsökt att tro att så stora delar av någon befolkning ska begripa det spelets djup. Så det kanske vi inte ska förskriva oss åt för, hår, åt för hårt. Då. Men vi lämnar det, i alla fall. det öppet, för att det kan faktiskt ha varit så att det var planerat redan att... Det, sätter de på en ja, svala eller honey eller ja, fittfälla... Då då. Ja. Och så, ja, då kliver han på då för att, och så att säga, fylla sin roll i spelet. För, med vetskap om att det ändå måste gå dit händer ska då. Skulle kunna vara så. Men det, så att säga, låter vi vara osagt. Men för det är en otroligt jävla klumpig grej att gå på alltså. Det är faktiskt så. Och eh, när då, ja, då, vad ska man säga? Samtidigt då så vänder vi på blicken lite grann då sådär och tänker på Johannas teckning och där vi ser vi Xi tillsammans med Donald Trump och Erdogan och Vladimir Putin. Då tänker vi oss så här att den här, ja, Ho, alltså, den här kinesen då som, ja, har suttit, sitter fängslad i Kina och eh, har då kopplingar då till, ja, den djupa staten. Helt säkert. Och vad har då den här Gui egentligen gjort för någonting och hur ser, så att säga, ja situationen ut i stort? Och så får man, så att säga, lägga det på en tidslinje, så får man titta vad som har hänt så här parallellt sek sekventiellt. Och det har till och med gått så långt så Hans Wallmark förordar att man ska alltså göra en utredning i det här. Och, och då ska det inte vara någon jävla Estonia-utredning eller palmutredning för det är inte så bra för Hans Wallmarks vidkommande och det blir en sån, det kan jag ju säga på en gång. Men, men rent hypotetiskt så, så är det ju faktiskt så att det skulle kunna bli en riktig utredning för ovanligt en skull i svensk juridik och eller inom svensk rättsväsende. Men det, det har aldrig varit, funnits någon sån tror jag som jag känner till i alla fall. Men det är möjligt att det har varit någon sån här. Men, men det tror inte jag på. Och eh, förrän jag har sett den. Och eh, Utan de flesta har ju utredningsdirektiv och den som ger utre, utredningsdirektivet det är ju liksom inte Gud på det sättet. Utan det är ett part, en partsinlaga, utredningsdirektivet i sig. Och eh, naturligtvis, det det är ju FN då i det här som har då väckt frågan nu och det är klart att det är många i FN och det är en organisationen som är en riktig organisation och korrupt. Men alla är ju inte det där heller och några tänker ju faktiskt försöka rädda sina nackar nu i det här. Och det kommer ju bli en grannlaga uppgift att så att säga komma undan det här som har varit för Speciellt för svenskt vidkommande och Investor skulle man kunna säga. Och eh, vi kan ju också konstatera att samtidigt som det här sker då, så gör Vita huset nya så att säga, insatser i frågan om telekominfrastrukturen. Och eh, man talar om då att det ska vara rena linjer, alltså kablar och växlar och allt det här. Och gör då en exekutivorder till för det här. Och det är ju ingenting som kommer gynna Eriksson, så att säga. Och Speciellt då ur perspektivet av att man säger det här är så dåligt, så dåligt, så dåligt med TikTok eller Huawei och så vidare. Men, och, och så vidare. Men och, ja, då visar det sig då att för vid Erikssons vidkommande att pyssla med exakt samma sak då säger man ingenting om. Och ja, det blir bara vad det blir. Antingen är ju då Eriksson världens mest moraliska och duktiga företag. Som är verkligen ett föredöme som amerikanerna måste rätta sig efter då, för det här är ju liksom jättebra alltså. Det är Guds ord rakt av. Men eh, historiskt sett så, ja. Det är liksom inte på det viset i verkligheten. Det vet alla svenskar dessutom. Och eh, ja, det är den här kraft, laga kraftvunna domen då mot Anna Linde. Den eh, är ju då så att säga som den är i det här och den ska inte, kommer inte överklagas. Och vi kan väl vara rätt säkra på att varför den inte överklagas är nog för att det har nog ställts en del så att säga, krav på Sverige i det här läget. Att eh, vi måste nog hjälpa till i den frågan och för befolkningsvidkommande vidkommande gäller ju fortfarande så att vi har den ledning vi förtjänar. Och vill vi ha en och moraliska haverister som sitter och fattar beslut och gör det så att säga, med eget gottfinnande som främsta målsättning. Ja, då är det ju så helt enkelt. Det gäller alltså som jag sa från början att vakna upp lite grann. Försöka tänka i ytterligare steg. Varför gör någon så här? Vad är det de säger för någonting? Vad egentligen betyder det här kontextuellt mellan raderna alltså? Vad är det egentligen för någonting vi ser här? Hur förhåller det här sig till annat som vi ser parallellt? Kan det hänga ihop montro Kan det vara en del av en större bild alltihopa? Och eh, ja, de flesta eller väldigt många i alla fall kommer ju finna då att eh, det här är Ja, egentligen pinsamt att man har låtit det gå så här långt. Vi borde ha agerat för länge, länge, länge sedan. Och eh, ja, det är väl inte mycket att säga mer än att det är nog inte så jävla bra alltså att ha fått eh, vaccinavtal med Kina för AstraZenecas del. Faktiskt. Det kan man säga att det samarbetet som, ja, bolagsstrukturen Investor etablerar med den kinesiska staten. Det kommer inte med någon större nödvändighet leda till några framgångar i USA. Och när så att säga de bilaterala handelsförbindelserna, förbindelserna, om de skulle brytas mellan USA och Kina, då är det inte säkert att man ska hålla på så mycket i Kina om man vill ha telekominfrastrukturen kvar och kraftförsörjningen kvar i USA till exempel. Det kommer ju inte bli ett dugg bra politiskt för den politiker i USA som går med på något sånt. Och det kommer inte Donald Trump att göra, helt säkert. Och eh, det blir ju inte sådär in i helvetet mycket bättre då när det visar sig att eh, världens centrum för fentanyl, fentanyldillverkning, narkotika alltså, ligger i, ja just det, Wuhan. Och eh, ja, vad ska man säga? Som av en händelse, det finns 5G där för övrigt också, så det finns där helt enkelt. Det är lite som gamla Lissabon-sagan där, alltså det flickor har, i Lissabon. eller flickor har, där var de i Lissabon. Och det som finns ja, av elände, det finns tydligen i Wuhan då och där finns ju Investor då. så, Och att HSBCs lönsamhet går ner eller vinst går ner högst påtagligt med 65 procent blyga. Ja, det kan man ju säga som så att Ja, det är ju en rätt så narkotikaberoende bank och har alltid varit. Så tillika Englands största bank då. Och eh, ja, England har väl försörjt sig under långa tider på den här typen av hantering. Ja, opiumkrig och så vidare i grund och botten. Det är det kinesiska kommunistpartiet, är den utmålade fienden och eh, ja, man kan väl säga så här att om det finns några riktiga kom, sådana här <laughs> kommunister, kommunister i det partiet. Det är väl, låter vi vara osagt så alltså, men att det finns en hel del korru korruption i det här partiet. Det kan vi vara helt säkra på. Det behöver vi inte vara ett dugg osäkra på noga räknat. Det är det här kommunistpartiet godkänner alltså att ABB har människor i regionstyrelserna i Kina till exempel. Det här kommunistpartiet har och Den kinesiska staten och kommunistpartiet har alltså sammägande med Ericsson i någonting som heter Panda Electronics och det finns med all säkerhet en hel uppsjö med olika bolag och kopplingar via offshore-systemet, alltså på skatteparadisen som ligger under brittiska kronan i det här. Och de har alltså Trump-administrationens Trump skattemyndighet numera insikt i och kan följa betalningsströmmar och så vidare. Och Det tar naturligtvis en liten stund att reda ut det här nätet globalt. Men det har man alltså gjort till stora delar nu och nu börjar det här rulla upp sig och därför kommer den här, när det här så säga, börjar gå ihop mot ett då, eller konvergera mot en punkt, då är det dags för den djupa staten att ta fram dramatiken. De har ingen strategisk planeringshorisont kvar, alltså eller rättare sagt de har ingen handlingsfrihet. De blir offer för omständigheterna nu och då kommer de här tokgrejerna. Och det vet man naturligtvis om från andra sidan, eller de som bekämpar den djupa staten, så ja. Det, men all, all jävla galenskap går ju inte att stoppa på det sättet. Och ja, när Donald Trump ställer sig upp i öppet i tv-cent och säger att han eh, kanske kommer att försvinna ur bild ett tag. Och att han har mycket mycket mäktiga fiender som inte alls tycker om det han gör. Och att han är den enda presidenten som hade kunnat göra det han håller på att göra Då måste man tänka på vad det är för någonting som egentligen sker. och Det är inte på. Att då Sveriges medier, eller Svenska Dagbladet i det fallet spikar igen sin kista med sig själva på insidan och någon annan spikar den, ihop den från utsidan. Då, så att säga, Sista spiken i slagen nu. Och, ja, så att säga publicerar en nidbildsartikel, eller vad man ska kalla det för. Alltså, en, en riktig jävla slabbartikel. Ja, ett lågvattenmärke om Donald Trump. Det säger väl kanske inte direkt att de har så mycket att säga i sak längre faktiskt. Det är ju så bara. Och, men det är klart att det är anmärkningsvärt och det är allvarligt om man säger att han måste försvinna ur bild en stund och inte kan, så att säga, låta exponera sig just nu mer. Men det är som sagt, det har vi inte sett än och men absolut, det, vi ska inte bli förvånade om det blir så. Naturligtvis kommer spekulationerna gå höga om att han har fått mördardödscancer och dött i corona och så bla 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 bla. bla och allt det här liksom. Det kan vi räkna med. Men som sagt, det är vad det är i så fall. När vi kommer till situationen som den här coronasagan då som man är på väg att trilla ihop och kollapsa som en gammal soufflé. Så gäller väl då att i USA, naturligtvis i demokratstaterna då, så är de här härbärgena då för ja, coronasjuka eller vad vi ska kalla det för. Då visar det sig naturligtvis att det finns metlab, som alltså betyder amfetamin tillverkas i de här. Eller i alla fall i San Francisco på ett ställe. Och det är väl ganska typiskt skulle man kunna säga. Här i Sverige har vi en idé om att det vill säga, bovar och banditer de har björnliganmask och nummerskylt från fängelset på bröstet. Och de, helt, de kriminella har helt enkelt attribut som gör att de ser kriminella ut. Alltså. Det, det är en stor finess med det om man ska bedriva kriminalitet. Att tala om det på, på förkant. Och det, det är typiskt svenskt att tro att det ja, jag är en sin möjlig tanke i huvudet på de som bedriver kriminalitet. Men, ja. I verkligheten så, då är det inte så utan då är det lite mer förslaget helt enkelt. Men som sagt, Sverige är vad det är. När det gäller de här bomberna som vi har hade igår, årsdagen för Hiroshima-bomben så kan vi väl säga först som sist att eh, ja, de fyllde ett främsta syfte som var att utgöra det momentum för rädsla i den allmänna opinionen. En rädsla som skapades av atomvapnet genom medierna för att utgöra grund för det kalla kriget. Det är ju så enkelt det är faktiskt. Utan mediernas sagor om vad det här var för någonting, eller rättare sagt beskrivning om det var så eller inte, spelar egentligen ingen roll. Utan medierna hade inte rädslan för atomvapnet existerat överhuvudtaget. Folk hade helt enkelt inte vetat vad det var. Så enkelt är det. Oavsett vad det var så hade de inte vetat någonting om det. Vad det sen är, eller rättare sagt vad det var som skedde på platsen, Det vet vi egentligen inte heller på det sättet. Faktiskt. Och det finns ju en hel del tveksamheter kring det där rent så att säga tekniskt. Men, men det kan vi lämna därhän än så länge. Ja, Den svenska inblandningen hur som helst i det här den är ju naturligtvis precis som alltid annars helt påtaglig. Och vi kan lätt konstatera att bröderna som jag nämnt tidigare idag och Investor finns bakom spakarna till det här. Och sen gav man då den här McKennan skulden för allt det här egentligen. Och det här tog bara vi efter andra världskriget som egentligen aldrig tog slut. Utan det fortsatte. Och den djupa staten vill åt de ryska naturresurserna i grund och botten. Så, helt enkelt. Och eh, ja, det är väl inte sådär jättevågat att gissa att eh, det här med tungvattenframställningen och eh, verk och så vidare och så vidare och Lise Meitner och hennes förehavanden tillsammans med sin systerson och så vidare i Manhattanprojektet kommer tillbaka för att revideras i historien. Så kan man väl säga lite lätt. Och eh, när eh, det kommer fram då att de här det finns ryska intressen inblandade i soppan i Beirut, ja då är det ju som det är naturligtvis beroende på vad det kommer fram någonstans. Men såklart, det finns alltså, det är inte slut på representationen i Ryssland från den djupa statens sida. Det finns kvar alldeles säkert och ja, det är vad det är. Och det är alltså en ryss som har kört dit den här båten med den här. Och det var en riktig gammal häck då som körde dit där och det blev kvarstad på det på plats och den kvarstaden var med all säkerhet uppsåtligt skapad i det här. Och sen så precis som vi, ja, vi publicerade de här originaldokumenten då på arabiska. Vi kan inte arabiska sådär, så vi, men ja, en tillförlitlig typ som från området som tillhandahöll det där. Och eh, ja, med det här med att eh, tull Chef, det var tullchefen, har det nu kommit fram i andra medier. Det var frågan om någon var handkapten eller om det var tullen. så sa jag förra gången också. Men det är tydligen en tullchef då är. Tycker att man ska flytta på de här, det här sprängmedlet för att det är ju dumt att ha det. Så tätt inpå. När det är tättbebyggt och befolkat. Det gjorde man alltså inte. Och det här var alltså ett otal gånger som den här anmodan. Eller så att säga för, förfrågan ställdes till högre instans då. Det vart ingenting med den saken, den här domarnas alltså, nej. Och naturligtvis är det ju så med Libanon och till exempel hariri familjen Det är som det är, kort sagt. Det är inte den enda djupa statens representationen som finns där heller alltså. Och när det gäller de här vapenhandlarna nere i Mellanöstern så är det hariri familjen i en familj, Khashoggi-familjen i en annan familj och sen så har finansieringen ofta gått genom Saudi som tidigare var någonting annat än vad det är idag under MBS. Och det är därför MBS är så nersnackad i svenska medier. Men det här tror jag faktiskt att ni börjar få lite koll på. En annan lite intressant grej som händer nu det är att kinesiska drönare börjar dyka upp i Balkan och i Serbien då till exempel och det innebär ju då att Serbien knyter sig närmare. så att säga, den här kvartetten om vi ska kalla den för det av De här stora spelarna Turkiet, Ryssland, Kina och USA. Och eh, det är ju ganska viktigt då ur ett så att säga, geopolitiskt strategiskt perspektiv med Balkan eller Pivot-arian som man säger då. Så att säga, där, till och med de gamla grekerna förstod ju det naturligtvis det här med Eh, Prometeus-myten då och eh, ja, nu ska jag inte ta den lång En saga kan vi inte ta här nu, det blir lite för trökigt. Men Prometeus-myten ni kan googla det. Eller ni inte, kan gå in på bloggen och, och ja, bara skriva Prometheus där så kommer ni naturligtvis se vad det är för någonting. Och det är en lite rolig söt saga så det där innehåller det med Pandoras ask och de här grejerna. Och Epimetheus finns med också. Men eh, det är så tydligt nu att det sluts upp. Samma sak när det gäller Libyen då och Kalifa Haftar och de förehavanden som sker med relativt Turkiet i det här. Och nu ska paradoxerna i det här exponeras så att folk förstår att det är någonting annat det här handlar om. De kan inte hålla på ena gänget. Alltså Kalifa Haftar är understödd av Ryssland och Ryssland säljer 400 system till Erdogan och, och, och sen ska han ryka ihop dem. med Kalifa haft där i eh, Libyen. Det verkar ju jättekonstigt. Och så, så kallar så ropar han in då Al-Sisi från Egypten också. då. Och Al-Sisi han har ju fått tag i de här franska helikopter Och Där var ju ryssarna helt plötsligt, när han, han fick köpa dem, för det fick inte ryssarna göra då, då tillhandahöll då, tillhanda, då Ryssarna istället, ryska attackhelikoptrar till honom då. För det här. Och De här grejerna det måste folk börja förstå. att, Men så kan det ju inte se ut i verkligheten om det var verkliga lag på riktigt liksom konflikt. Det är ju, så, det är ju värre som en gäng sådana här sjökvistar i åsa som bara byter keps hela tiden. Och ställer sig på olika sidor på disken. Men så är det ju, så är det ju inte i verkligheten. Det, det är absolut inte så. Det, man får inte tro det. Det är, det är mycket svenskt att tro att det på det viset. De vet vad de håller på med men det måste spelas så att det opinionsmässiga klimatet är tillräckligt anpassningsbart för det, det steg som måste tas i det vidare för den utveckling man vill ska komma till. Och när... Ja, lite anekdotiskt kan man säga. Det är lite komiskt för de som säger säga Ja, har tillräcklig förståelse så är det lite roligt det här med brittiska fängelser. Och Det är ju faktiskt så att det är brittiska fängelser igång som byggdes 1709. Det är rätt länge sedan. Det. Och ja, det finns ju... Om man tar upp då i Sputnik så tar man upp då att på ett av de här fängelserna då... Och det här är ett fängelse är ju, var ju då ligger under brittiska kronor Det gör säkert flera också men ett fängelse i alla fall. Helt säkert. Dartmoor då. Och, Ja, det är andra fängelser också. Då. Och, och Där satt ju då Oscar Wilde. Och Det här kan ni ju faktiskt med fördel gå in på bloggen och så lägger, skriver ni bara Oscar Wilde där. Så hittar ni en artikel om det här. Det här är lite komiskt. För, och varför är det så komiskt? Då? Jo, det är för att det fanns redan då, då. Ja, Fast då behövde man ju inte hålla på och pedofila. Alltså, det var väl nästan lagligt på den tiden. antar jag. Men det var i alla fall... Ja, det var förbjudet att homofilisera sig runt liksom. Sådär. Det var ju så, sådär. Och, och Oscar Wilde han hamnade ju på kåken då för det här. Han höll på med gubbar och sådär. Men den här gubban, han höll på med utpressning i de här sammanhangen. Alltså. Det var ja, hållaksbusiness redan då, fast det var ju så, homosexualitet som var temat då, för det här. Och... Men, men när Oscar Wilde dog då så gjorde så en staty av honom. då han hade ju massa olika relationer hit och dit. Men en staty som gjordes i alla fall av Oscar Wilde när han var död Det gjordes av någon som hette Epstein, för skull, alltså. Och, och Det har ju dessutom varit tjafs om de här fängelserna och Ep Epstein. Och, och vem egentligen som sköter kriminalvården? Eller, är det liksom en statlig angelägenhet eller en privat? Angelägenhet? Alltså angelägenhet? Om man lägger då kriminalvården i händerna på enskilda intressen, då känns ju i alla fall som risken blir påtagligt mycket större för att de här intressena då, så att säga, kommer att springa ärenden som inte är det allmännas bästa eller samhällets bästa. Det känns som en klar risk. Va? Och, och det är möjligt att inte alla inte riktigt förstår det än, men, men alla kommer förstå det snart i alla fall, det är helt säkert. När eh, det här handlar om ekonomi, Alltihopa i grund och botten då, då. som sagt, i kontrollen över strategiska naturresursflöden, kontrollen över betalningsinfrastruktur och betalningsmedel och så vidare. Och ja, vi kan väl lugnt konstatera att när Kina och Ryssland håller på med sin avdollarisering, då man tar bort dollarn med allt mer, så kommer det bli ett överutbud på dollarvaluta på valutamarknaden, såklart. Så är det också. Men som vi sa från början, Johanna har förtjänst gjort, gjort en bild så att folk ska komma ihåg hur det här egentligen ser ut och vad det egentligen handlar om och går ut på. Det handlar om att tvätta ur den djupa staten ur alla länder. Och då måste kärnan tvättas ut. Kärnan ligger ju givetvis inte i de här länderna, den ligger i något annat land. Man kan säga så här. Den, och de, de länderna fastställdes vid vinkongressen 1815 som neutrala. Det vill säga skulle tjäna pengar på alla andra konflikter och inte vara inblandade. i konflikterna. Det var själva poängen med den delen. Alltså, neutralitet är att kunna tjäna på båda sidor i konflikter utan att, så att säga, behöva lägga sig i den själv. Man vinner på båda sidorna, så att säga. Spela på båda hästarna. Så, och man stöder den näst starkaste så mycket att den inte kan vinna för att hålla liv i konflikten. Det är själva grundtesen hur det här så att tänkandet går till strategiskt. Och ja, vi kan väl säga att det här är ju inga nyheter på något sätt. Dramatiken dras på ordentligt och ja, Security Exchange Committee då, alltså SEC, i USA har ju gjort en massa saker sista tiden. Och ja, det är ju så att det här svider ju i skillnad nu ordentligt. Och man kan ju tro då liksom att de, ja, Investor och de här, det här gänget och de inte är liksom, de har ingen chans. Det är inte så. Alltså, de är enormt starka. Annars hade man inte behövt göra som man gör här. Alltså, det är helt säkert. Det, det är inte vad fan som helst det här nu. Utan det här är det var, det har aldrig funnits en entitet under jordens historia som har så mycket makt och kraft. Ja, men man, man kan tänka sig så här, precis som jag sa i början här, Ola, att om nu allt handlar om opinionen, har man opinionen mot sig kan man inte göra någonting, har man med sig då kan man göra allt. Ja, men då är ju den som styr informationsflödena genom telekominfrastrukturen, och gör man det globalt, då är man ingen jätteliten maktfaktor. Man kan säga så här, om man bara har det så kommer det inte ta särskilt lång tid innan man har etablerat kontroll över rätt mycket andra funktioner också. Om man har ambitionen att behålla den här situationen. Såklart. Har man den funktionen då kan man snabbt växa, det är helt säkert. Man behöver inga flera hundra år på sig då. Alla andra är helt beroende av vad man pysslar med. Och då kan man snacka om att man kan hålla på med utpressning och klart att Olle, eller Salvan Cromwell Ja, satt med informationsfördel i varenda sammanhang de befann sig hela tiden. De hade tillgång till telefonerna genom Investor. Men det var Investor som satt på telefon grejen. Och England så att säga, det gick snabbt efter man hade kommit in i Kina så var man i England också. Så var det bara med den saken och Indien samma sak. Vi kan ju konstatera att England när vi talar om det så Boris Johnson, han vet det här. Han är mycket, mycket, mycket geopolitiskt strategiskt skicklig och han har en enorm bildning helt enkelt. Och naturligtvis gör han som alla människor som är lite smarta och befinner sig i det här systemet. Man spelar dum, Man spelar pajas. Han är alltså sexspråkig enligt uppgift. ja jag har hört honom recitera Iliaden och Odyssén på grekiska på klipp. Då, sådär. Han pratar turkiska. Hans farfar var turk då då, i det här. Han befann sig nere i Turkiet då vid tiden för den eh, freden i Lausanne och soppan med det Ottomanska rikets upplösning. Han blev sedermera mördad också. Att Boris Johnson inte skulle ha koll på det här, det är helt omöjligt. Han har världens koll på det här. Hur som helst så säger nu England att det här med permitteringsstöd, ja, nah, Det är dumt att bara låtsas som att det finns massa jobb. Ja, det är lika bra att säga som det är. Det här jävla skitsystemet är värdelöst. Och det är kört till vägs ände. Det kommer inte att... Hur mycket jävla gaffatejp och Karlsons klister vi tar till så kommer vi inte kunna limma ihop några funktioner här, För de har aldrig funnits, helt enkelt. Det har varit lika värdelöst och det har varit samma plundringssystem från dag ett, helt enkelt. Och det är bara samma sak nu. Naturligtvis, en annan grej som man tar till och det kommer ju, så att säga, hack häl. Och det är ju ganska nära efterkommande då, när det är ett Det är ju liksom rätt nära. Ja, och då kan man väl säga så här att eh, när eh, Trump-administrationen hotar kinesiska företag med avnotering om man så att säga inte följer amerikanska revisionsregler. Då blir det förmodligen lite tjurigt och man kan väl säga så här att det, det blir inte så där jävla bra med fentanylhanteringen i Wuhan då i de här sammanhangen. Och HSBCs roll i det här det ska vi bara inte tala om. När det handlar om att tvätta knarkpengar. Och de här, det här jävla fentanylet det smugglas ju då till större delen in via gränsen till Mexiko. Och det är ju de här jävla tunnlarna det är till då, då. Till stora delar. Och man ska säga råvaran till de här de kommer från kemifabrikerna i Wuhan också då. För då blir det ju naturligtvis mycket lättare att administrera det här ur ett logistikperspektiv med tullar och annan skit. Och ja, det är ju ingenting som glädjer den djupa staten såklart. Och att den här, ja, en av cheferna på ja, Security Excelting Committee avgår här, en exekutiv chef, alltså verkställande chef. Det får man väl kanske inte utesluta har med det här avnoteringshotet att göra. För nu drar det åt sig ordentligt alltså. Det är alltså inte bara i att det smäller i Beirut eller att det är bråket i Libyen eller att det är... ja och så vidare. Det är alltså alla perspektiven på en gång här. Och det är ju så att säga att minska den djupa statens handlingsfrihet. Alltså se till att krympa långsiktigheten i planeringshorisonten. Ta bort strategin. Tvinga dem att bli känslostyrda förr eller senare och göra bort sig. Och eh, man har kommit en lång väg på den gatan då så att säga. Man eh, börjar tjata om eh, de här eh, dataspelshistorierna då, dataspelen. Och det kan man väl säga så här att det där är en ganska sinister verksamhet ur några perspektiv. Man har alltså med uppsåt från de här dataspelsföretagen lagt upp det på så vis att de små barn ska då ska jag säga, helst ta sina föräldrars kreditkort och köpa en massa grejer som inte föräldrarna vet om att de köper. och så vidare. Det här är någonting man har planerat. alltså. Och ja, jag vet att det är så faktiskt, så där. Genom viss insyn i den här svängen, Någonting som jag aldrig hade önskat mig. Whatsoever. Ja, ja, men jag är glad för han skulle i alla fall att han håller på med det här jag tycker det är roligt. Men det är ju klart att den här typen av moral, det är ju inte någon jävel som tycker att det är bra. Och, och dataspelsföretagen kan ju naturligtvis användas ur en massa olika kommunikationsperspektiv dessutom. Och det, det ska man inte heller underskatta. Det finns en hel del saker som man smyger sig med i det här paketet. Det är inte bara harmlösa, roliga spel. Det är, sällan det är så hela bilden. Det finns alltid några perspektiv som man måste titta på lite närmare och eh, svenskan är naturligtvis en riktig jävla katastrof. Det måste vi säga. Det är fan skam på våra land nu för svensk vidkommande och de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och det blir bara bättre i Sverige naturligtvis. Amazon öppnar lager i Eskilstuna. Det är i alla fall en riktig jävla höjdare. Amazon i Eskilstuna. Bolinder-Munktell, alltså BM där. Och det är Volvo. Och eh, Volvo ja, hade en gång en patentstrid med Kreidler om eller, så att säga, varumärket Amazon. Och den här eh, ja, patentstriden gick ut, eller så att, blev någon slags förlikning då. Kreidler gjorde en moped där som hette Amazon. Och, det, ja, och Volvo gjorde en personbil som hette Amazon. Och Det här var på 50-talet. Och det slutar i alla fall med att då Volvo fick tillverka sin bil här. Och, ja, det där var 57 då. Eller 56 kanske det var. Och ja, fick tillverka sin bil, men för bara, bara sälja den i, i Skandinavien och norra Europa. För mig att det var. Och eh, hur som helst, det här går att leta reda på nätet. Så, men, det, så, men hur som helst för att beskriva vad det var. Så, ja, exakta detaljerna, det är länge sedan jag höll på med det Och eh, hur som helst då. Så, då, 58 i alla fall, då, då, och den hette Amazonne med E på slutet, då, den här moppen. då. Men 58 så var det haft med Amazonne för för Kreidler-Widegård. Då la av ner den moppetillverkningen på det varunamnet. Då. Varunam varumärket hamnade alltså hos Volvo i det här Amazon. Och en anekdot är ju då naturligtvis att Amazon.com är registrerat i Luxemburg och med svensk flagga då och att Amazon öppnar lager i Eskilstuna just nu och har enormt mycket servrar i området. Det är naturligtvis rena jävla tillfälligheter och ingenting annat. Det är möjligt att det är ja, något annat som ligger bakom det. Men det är svårt att tro att det bara liksom blev så här utan någon baktanke. Naturligtvis. Och ja, det är lite komiskt helt enkelt. Be beundra gärna Johannas bild, tycker jag. Glöm inte det. Det tycker jag är viktigt. Den är värd all uppmärksamhet den kan få. Och eh, ja, som sagt, smällen i Libanon väntar vi på så jag, de första indikationerna på vad det är. Men som sagt, det ser ut att vara drivladdningar inblandade i det där. Och som sagt, det är en detonation det här. Det är ingen explosion. Det är, krävs någonting för att få igång den typen av hastighet på brintiden. Och eh, Erdogan har Naturligtvis börjat borra igen i östra Medelhavet för att så att säga klara ut vad de här paradoxerna egentligen är för någonting med Kalifa Haftar och så vidare. Det är den situation vi befinner oss i idag här i Sverige och på jorden. Vi är som vanligt väldigt tacksamma. Vi tar det igen. Det är bra det där. Alla är noga med att jag ska vara snäll på slutet. Och okej. Okay. Som sagt, vi är väldigt glada på allvar. så Rätt, jätte, Det är fan roligt. Jag, det finns ingenting som får mig så glad som när ni gör smarta resonemang i diskussioner i tråden, va? eller trådarna. Det tycker jag är så jävla bra. liksom Det är skitshuset alltså. Bra, ja, jättebra när ni försöker faktiskt. ja Och eh, var lite vänliga mot varandra när någon möjligtvis skriver fel också. Det är ingen idé att stämpla på någon som faktiskt försöker. Låt bli det. Det är helt onödigt egentligen sådär. När det är jävligt trögt och uppenbar ovilja då må det väl vara hänt. Men inte med folk som försöker på allvar. Hur som helst. Det är jättekul att se att ni hänger på så bra som ni gör och att ni faktiskt kommer framåt med hastighet nu på riktigt och det är jätteroligt att se. Det är bra att ni hjälper till och stöder på Patreon och på Swish. Det är bra att ni hjälper till och dela och be era vänner följa Youtube-kanalen och prenumerera på den. Och med det så får vi väl önska en, ja, det är väl en trevlig helg så här långt. Och som sagt, ja, kukar ur ordentligt. Ja, då blir det mellanmys, blixtsnabbt alltså. Okej, okay. trevlig helg!